Mama, you're doing. Du säger dumma till mamma. Det är inte bra, pappa. Du får inte. Mamma är inte dum. Du får inte. Du får inte. Vad är det? Titta, mycket prov. Isaac, prov, va? Isaac, nej! Kom upp, Isaac. Nej, nej, nej. Jag ska hoppa. Nej, du kan inte hoppa. Isaac, kom, let's go. Säg du. Ma. Ja. What is it, dude? I told her to come here. Det är ni som gör mässan. Då kommer vi till 2024 års bästa monter, motivation. Denna monter har varit aktivt engagerade sedan årsskiftet. Inbjuder till aktiviteter för alla åldrar. Och har marknadsfört både monter och mässa i olika kanaler. Vi klassas som standard. Och Johansson med 2S. Varför? Anton med AH. Det är klart. We should go home. What am I going to do in at home? Yeah. But you didn't think about that.